Charlotte Perrellis gravidkamp, sorgen med maken Anders, så många tårar. Charlotte Perrelli är mamma till sönerna Angelo, Alessio, Adrian och Alvin. Nu berättar hon om hennes kamp med att bli gravid. Så många tårar innan vi vågade hoppas på att du skulle komma, skriver Charlotte på Instagram. Charlotte Perrelli, 49, och maken Anders Jensen, 46, har varit ett par i 12 år och är gifta sedan augusti 2015. Bröllopet ägde rum på det pampiga franska slottet Château d'Isclaimont. Sedan dess har mycket hänt och familjen har utökats. Paret har sönerna Alvin, 5, och Adrian, 9, tillsammans. Charlotte har även sönerna Angelo, 19, och Alessio, 18, från ett tidigare förhållande och Anders har dottern Isabella, 15, sedan tidigare. Något annat som nyligen hänt i deras liv är att de tagit ett nytt beslut om var de vill bo och för några veckor sedan meddelade de att flytta till Spanien på heltid. Charlotte Perrelli om gravidkampen. Sedan flera år tillbaka har paret haft ett boende i Marbella, utanför Malaga. Men nu står de med två lyxvillor i Marbella, en drömkåk i Djursholm samt en fjällstuga i Åre. Att det är stora hus är viktigt eftersom familjen än idag fortsätter växa. Charlotte har tidigare berättat att pojkvänner och flickvänner kommer in i bilden. Men fler barn kommer de däremot inte att skaffa. Alltså om inte jag hade varit så gammal då hade vi velat ha fler. Men jag känner nog faktiskt att det var grevens tid när vi fick Alvin. För jag tror varken att min kropp skulle orka mer. Jag tycker faktiskt att åldern känns så här att nu får vi vänta på barnbarn, har Charlotte tidigare sagt till Hänt. Charlotte Perrelli om kampen att bli gravid. Tiden går och idag har Alvin hunnit bli hela 5 år gammal. Detta är givetvis något som Charlotte vill uppmärksamma. I ett inlägg på Instagram grattar hon sin yngsta son, men hon berättar också om tårarna och kampen med att bli gravid. Vårt lilla mirakel, som vi längtade och kämpade för dig. Så många tårar innan vi vågade hoppas på att du skulle komma. Idag är du hela 5 år. Den gladaste, charmigaste killen av alla som är så ivrig på att lära sig allt här i livet. Idag ska vi fira dig och på lördag är det barnkalas, skriver hon till ett bildspel på Alvin.